luktar så himla gott tycker jag med espresso. Det där ser stor det går och bara. Skövde är fan rätt fint alltså. Ja, kommer du ihåg det? Jag tycker det är härligt att vi börjar med Valderrama och avslutar Skövde igår kväll. Alltså alla de här toppbanorna i Sverige, den har jag inte spelat faktiskt. Nej. Har du spelat den? Nej. Men det finns många bra banor. Södervåsen har jag missat. Ja. Lisefarm. Bokskogen. Bokskogen. Bokskogen är den topp 50 i Sverige. Ja. Ja, man har snus. Snus och lite dikkelflack. Jag bara drömmer igång. Ja. Alltså, en i Sverige. Sen har vi också fått ett tips att köra med oss gazpacho på banan. Ja, den var lite rolig. When in Spain. Jag tror inte det är dumt alltså. Gazpacho och bryggmästars alkoholfri tror jag kommer bli kanon, eller vad tror du Norre? Det tror jag funkar. Vi får dem här ner Johan. Det är därför man har grejerna. Ja, precis. Det verkar att det du ska ha kallt så ska du alltid ha längst ner. Frysen är ju alltid längst ner. Och om du har splittad frys och kyl så är ju frysen här alltid. Va, vad smart det är alltså. Sneg är tvärtom va? Åh, vad god den mackan såg ut. Den var toppen eller? Välkomponerad. Mm, den kan man. Var den rostad? Den var väldigt välrostad också. Jag kan säga att det här är den dyraste kepsen i hela Spanien. Ja. Ja, det här är ju som en spanjon. Dyraste glädjespaket jag äger. Ja. Det ser ut som en spanjon va? Ja. Hur var den här mackan nu då? Ja, men den var bra. Du kör lite mer höjd på den. Ja. Mm. Sen ser det ut som en den är lite tunnare i paketet när man får den. Ja, vad gör den? Är den toffla kanske? Rent spontant så känns det ju livsfarligt att köra helvitt och gazpacho. Eller hur? Det är de mest intensiva röda färgerna någonsin. Det är inte mycket gazpacho på Masters heller. Nej, det är nog inte. Eller på Wimbledon. Nej. Det är inte Wimbledons officiella dryck. Nej, nej. Det gör det fan rätt. Vilken vattenmelon. Varmt välkomna till golftugget ännu en gång. Ja. Vi är på Atalaya idag. Mer ingen mindre än Alexander Wennstam. Du driver ju PG, det är ju träningscenter här som ligger på Atalaya. Ja, jag är med. Exakt, och idag så ska vi ut och möta dig i en liten bästboll. Det blir jävla roligt alltså. Du har ju varit på hugget nu. Du har gått lite bättre varje gång här nu. Ja, det stegrar. Ja. Men du har ju varit över och spelat så här qualifier, du har spelat på Europatouren. Augusta och State College. Ja, det är där vi känner varandra därifrån. Ja. Spelade i CT, Challenge Tour spelade två, ja. Och så spelade ett par Europatourtävlingar. Ja. Var iväg och kvalade nu precis i tredje steget, ja. Men det gick inte hela vägen, det var nära. Så jävla sjukt det är så här. Jag kände ju när jag växte upp med Alex och mötte dig på college och spelat så här. Det är lite mer. Ja. Det ska bli kul att se ditt spel här. Det var länge sedan nu. Mm. Och av en händelse så står vi här med en kall bryggmästarens alkoholfria. Det bara skedde liksom. Ja, men det behöver man faktiskt ta. Du har inte hunnit bära upp för den här rundan. Så att vi behöver ju göra det. Alex, det här kallas svingolja. Skål hörni! Skål och tack till bryggmästarens alkoholfria. Mm. Men vi kör igång va? Ja, det har vi här upplägget, Alex? Upplägget idag är väl det. Det är du och jag i bästboll. Ja. Mot, ja. Ja. Och han och hon ören va? Ja, okay. Ja, det har du ju. Ja. Kort par fyra, dogler vänster. Litet kröne man gärna vill. Ja, man kan lägga en kort krönet, tar du en wedge in. Eller så vågar du kanske över krönet. Så kan du studsa ner nästan hela vägen till green. Och då pratar vi vänsterlinjen om vi vänster ska över krönet. Om bunkern måste det, ja. Ja. Så nära träden till vänster som möjligt. Ja. Okay. Jag tror vi kan låta honom visa hur man gör. Ja, jag tror det. Och det låter helt annorlunda ju. Gör det va? Det är närmast dit man ska där. Ja, vad var det där? Det låter helt annorlunda. Ja, det gör ju det. Och du vet, Alex har ju det här. Ja, det den här schwung-grejen. Satan. Ja, okej. Ja.
Nu, jag ska inte försöka få det att låta likadant, för då kommer jag ju duffa. Så att... en liten drån är för kul. Ja, otroligt alltså. Vilket ljud. Du borde göra jobbet, va? Oj, okej. Okay. Nu spelar vi golf, Snorre. Det är bra, eller? Den blir kanon. Härligt, Alex. Jag gillar att du säger att den blev kanon. Det var inte samma ljud, men det var en fin liten drål runt hörnet. Det är du och jag som får hålla ihop här. Ja, det är det. Ja. Kör vi. Nu har vi ett läge här. Atalaya Old Course, eller hur? Ja. Okej, det har gett sin position nu. 92 meter nedför. Kan det vara en hård klockan 9, 60 grader vänster eller? Vad tror du? Ja, då slår du långt. Men du slår ju långt, säger du. De säger det. säger det. Norre, det är du och jag mot världen idag. Ja, nu kör vi. Jo, jag tror på dig. Så vänster kommer göra som sämst minus 2 här. Ja, Johar. Åh! Åh, fräsch. Åh! Okej. Okay. Nu spelar vi golf. Fråga på det. Åh, den är spinner du. Du... Ändå nöjd härifrån. Det var rätt fräsch. Norra, hur känns det här alltså, då? Jag hade gärna velat ha ett långt slag i mig. Men det har jag ju inte. Hör du ljudet? Ja, det är andra. Och så vet slår den en meter förbi, den kommer tillbaka en meter. Men nej, jag ska rulla upp den här rackan, tänkte jag. Vi får se vad utfallet blir. Vad är det för klubbval, Norre? Pitch har jag valt här nu. Rulla är ändå gamla skolan egentligen. Ja. Är det inte det? Men kanske inte härifrån. Men jag tror ändå det. Kolla här nu. Lyssna inte på honom. Han får inte ta sig in i huvudet på dig, Norre. Nej, det var det. Det får du gärna göra. Jag kanske sätter jag den här nu nästan. Sitt. Du hade rätt, vänstern. Det är ändå ett bra försök. Ja, kör. Bra putt, Norre. Tack. Du får den. Ja, vad gullig du är. Tack. Ja. Bara så vi klargör allt. Det är ju inte en matchspel idag. Det är egentligen vi två mot honom. Ja, i ett slagspel. Bruttoslag. Ja, vi ska se in på 9 hål på lägre. Vi räknar våran lägsta score per hål. Miss. Den får du. Den får du. Just där, det är i eller förbi nu. Ja. Ah, då ligger vi lika efter ett. Tre par. Ändå gott att gå ut mot dig, Alex. Snärde mer än man trodde. Och göra par med dig. Norre, bra slag. Du vet att vi behöver lite birdies idag. Ja, jag tror också det. Vi vinner ju inte på par här. Nej. Idag. Det är lite det som är dilemmat, va? Så är det. Men jag börjar ju den här resan med att göra några, så att det känns bra. Ska vi syka honom lite och du snor på nören, eller? Ja, det kan vi göra. Jag börjar, Alex. Okej. Okej. Okay. Ah, är det bunken eller? Nej. Fint slag, Johar. Håll. Åh, helvete vad gott det låter. Vilket ljud. Nej, men kolla, den är sjuk. Blir det rätt då? Åh! Åh, vilket jäkla ljud. Ja, men du, vet du vad? Jag går för den här. Ja, gör så. Sitt. Alldeles för hårt. Flagga ur, Johan, eller? Ja.
Vi är van vid Valderrama nu. Det är svårt. Man ställer om sig så fort nu. Ja, verkligen. Det går väldigt fort. Såg du hans korta liksom, backstroke? Det finns mycket att prata om. Ja, så jäkla med... gott alltså. All square. Just nu. Då kommer vi undan. Ja. Med blotta förskräckelsen. Nej, men det var ju så här att vi var ute och käkade en dag. Och då fick jag ju reda på att det var du, Alex, som såg till att Johan hamnade på ett annat college. Men då var det ju bara hårda bud för när jag snackade med grabbarna i södern. Gör ett resultat så kanske vi kan hjälpa dig komma ner. Ja, precis. Ja, precis. Men det var faktiskt du som lade ett gott ord. Så jag stackade ner och provspela på Augusta State med dig. Det är ingen skit på Augusta State. Nej, det var synd att det blev det här, men det var ju nog bra där du hamnade ändå. Ja, verkligen. Det var redan första konkurrent där. Ja, men typ så. Det måste ju ändå vara toppdivision 2-skolan. Ja, de hade vunnit. De och fem andra kanske. Topp 5. Ja, de hade vunnit ett par år innan. De hade vunnit 5 år i rad. Alltså, fick ni spela, går runt och spela på Augusta då? Eller hur funkar det liksom? Nej, inte riktigt. Men vi hade tur. Och jag lyckades få spela 2 gånger när jag var där. På Augusta? Ja, på Augusta. Vi blev inbjudna av medlemmarna där då. Ja. När vi blev rekrytade så sa väl coach att man skulle spela en gång om året. Ja. Det var tanken. Men det var ju inget som blev för givet. Utan det, hade man tur så fick man chansen. Och vi hade även kval för att få spela. Så det var inte helt... Hur var det då? Nervigt. Ja, det var det. Ja, vi hade 6 varv kval kombinerat med första tävlingarna. Wow. Men det var ju mer nervigt för att få spela där än för att spela tävling, kändes. Ja, det var så. Men det gick bra. En bra morot, eller? Ja. Coolt alltså. Ja, lycka till. Vad har vi här då, Alex? Straight forward, par 4. Ja. Lite längre. 400 meter rakt fram. Ja. Det är en grinbunker vi ser där framme. Ja, det är grinbunken. Och det är den vi ska panga på också. Ja, skulle jag säga. Den träden till vänster når vi inte. Och når vi dem så grattis. Ja, lite så. Ja. Bunken till höger borde vi komma över. Ja. Så kommer vi in då. Nej, helt okej där. På gränsen, va? Det ska inte vara något där. Det är lite rätt för. Där ligger vi. Ja, nu blir det varandra. Bra. 128 har du. 138 har 100. Kör vi. Järnia. En liten drå. Flaggan står tajt vänster. Aj, aj, aj. Nej. Nej. Åh! Bra, Johan. Bra. Jättebra. Snyggt. Still alive. Still alive. Still alive. Ja, vad hände? Det är okej. Tar du bilen? Ja, för fan. Det är okej. Lite mer höger, men... Ett fint slag. Bra. Det var bra, va? Strömbunken också, så det är jättebra. Ja då. Tack. Vad är idealet? Kan man ligga mer höger, eller? Slå mot den här svartgula pinnen. Ja. Då har du massa plats. Skick-kuck rätt in! Oj då! Var? Knack. Ja, den ligger där någonstans, knack, eller? Vi har 3 par. Ja, det har vi. Och alltså, det finns många fina banor här nere. Det måste du ju ändå säga. Ja, jag
det är bra golf här nere. Ja, men det är det. Och det sjuka är att, man, att det är november. Ja. Ja, det är november. Ja. Och vi åker runt här på eftermiddagen och det är... Vad kan det vara av ens? Är det 24? Det, ja, det är otroligt. Oj, kommer några. Här rullar in det. Den tjockar lite. Ja. Precis det att man vinner. Jag ligger där borta. Nej. Men nu kanske jag har ett läge. Ja, jag tror det. Du har en birdie putt. Det enda som gäller för mig egentligen det är ju bara att sätta den. I och med att du kan som sämst göra par. Om du inte får pissmyror längs smalbenet. Det är alltså tre puttar. Ja. Där har vi den. Ja, herregud. Jag skulle behöva ett försprång här. Det är så sjukt med golf. Det spelar ingen roll hur bra det är. Missar du puttarna så räknas det liksom inte. Så ja. Så ja. Snyggt. Spelar vi golf? Nu spelar vi golf, Johar. Försprång. Oh. Den får du vänster. Får den? Nej, den får han inte. Där har han den. Han har inte missat en sån för 2006 nu. Nej, det är väl det som är skillnaden, va? Vad är det för att få in dråsen? Fan, nu när du står så länge så ser det ut som du är skitnördig. Oho. Det där är en bra drive alltså. Tack. Ännu en dag i Spanien, i Marbella-området. Det är gött, det. Så det ska bli, tufft att komma hem till nollgrader. Johannes, du hade inte njutit av det så här ifall du bodde här nere. Kan man säga så också? Ja, nej. Alltså jag har ändå bott här ju. Och då var det... Lika bra alltså, varje dag. Ja, inte varje dag. Nej. Det blir en vardag också såklart. Ja. Men det här blir ju, alltså, det är, alltså lägsta nivån då, är högre där, här, mycket högre här. Där ute, det är ingen där va? Här träffar jag den. Vad fan? Nej, det är min. No. Ja, tack. Det är långt kvar. Ja, det är 2.46. Så... Knack. Det här som händer nu här då, det är ju att vänstern rutinerad, smart spelare lägger fram sig. Du och jag, Johar, tänker lite mer, eller i synnerhet du här då, tänker lite mer storkuksaura-tänket. Jag tänker så här, 2.35 motvind, ja. Tar jag i så löser det sig. Ja, det var, ja. Du är en upptid, ja. Liksom. Ja. Tar jag i så löser det sig, tänker jag. Fan, den är bra eller kort, det är svårt att se det. Ja. Klar.
Hade han satt den jag missat min simma lika. Alltså det går så fort i hockey, va? Ja. Vänsterkant. En och en halv meter upp vänster skulle jag säga. Nej då. I med den bara, mitt i. Nej. Klar. Det är Greinen som bara suger tag i den. Det är väl likadant som min. Greinen är dit. Okej, ja. Okej. Okay. Så en liten statusuppdatering. Vi ligger alltså nu lika då. Gör vi. Nej, jag är ett bak. Eller hur? Nej. Jag gjorde par bogey. Ni tog två på förra. Benen par resten. Bogey. Och du gjorde birdie. Du gjorde bogey där, ja. Ja. Fan, det är gott. Det är ett upp. Det är ett upp. Kom in då. Ah, den vill liksom inte. Den är okej där. Det finns rätt sida. Toppet. Okej, okej. Det här passar vänstern. Det här är bra fans. Det är så här han frodas. Ja. Håll. Ja, okay. Upp på grejen. Du. Det här är en rätt tuff par tre, ja, du. Ja, den är tuff. Sådär typ. Ett vackert slag. Så är det. Så är det vattnet. Oh! Nej, skoja. Alltså, Alex, det är ju en annan nivå, va? De gör ju inte de här missarna på samma sätt. Men samtidigt, de gör ändå missar för deras slag. Alltså typ, på detta hålet ligger alldeles mycket höger och så är det en svår tvåputt. Men det är kul och kul att se. Kul att spela med. Men proffs tycker jag, man lär sig mycket av det. Ja, den stora skillnaden tror jag är, du vet, lägsta nivån hela tiden. Att lägsta nivån är betydligt bättre. Jag kan ha lite mer så här, du vet, varannat slag så slår jag bra. Men medan Alex och många gånger Jovar, deras lägsta nivå är att de ligger lite högre där och lite så. Men jag kan slå lite mer konstiga slag. Men! Det här läget behöver inte betyda att slutresultatet blir så mycket sämre, så vi ska gå upp och försöka göra något av det här nu. Tack, va. Det blir bra. Toppen. Så nu är vi ju, nu är det kvitterat i princip, om inte de lägger den närmare. Long birdie putt, några par putt. Kan jag gå lite för denna? Ja. Vänstern parputt. Kör, kör, kör! Jäklar! Ah! Men det är inte, alltså det här är det grainigaste vi spelat här nere. Ja, det är så. Men det är också det trögaste också på eftermiddagen, tror jag. Det är mycket, mycket fotspår och så. Ja, jävlar några, kämpa på detta. Det här är ju USA. Ja. Upp, ner. Ja, visst. Det här är ju galen. Jag ställde på den. Kolla hur han slår den. Vet den är... Kör, den är ändå kort. Den är ändå kort. Värnigt där alltså. Du wedgar den nästan. Oh. Ja, det där var halvsyn. Jag ska försöka sätta den här, Johan, nu. Jag var bra. Vad bra. Ska du? Jag ska försöka sätta den här, Johan, nu. Bokstavligt. Ja, men försökte gå fört. Jag gillar att du gick för den. Eller hur?
i. Kort. Ja. Men du klarar det fan. Okej. Vi gör boogie på detta då. Jag trycker ändå på dem. Det är som du säger, hoppa lite. Stabilt, men nu blir det match. Ja, det var tur. Nu blir det match. Grain på green. Det gräset växer på åt ett visst håll kan man säga. Så att det är inte rakt upp på ofta Bermuda-griner då. Utan det är, ibland är det mot ett berg, ibland är det mot lägsta punkten på banan. Eller ett vattenhinder som är lågt. Men det här räcker. Och puttar man in i grainet så är det mycket trögare. Det är lätt att bollen kan börja hoppa lite och den bromsar helt enkelt. Oftast är det uppför är det motgräs. Nerför är det medgräs. Men inte alltid. Ibland kan det vara lite hur som helst. Men man kan ofta se om det är mot eller medgräs. Första gången jag hälsade på dig i Augusta State. Ja, det var då jag kom till södra USA. Norra USA, där vi var Midwest, mellersta. Ja. Inga grain. Det är som i Sverige. Kallt, ja. Alltså jag kommer ihåg, jag kom ner där. Det är förvirrande. Alltså jag får gåshud när jag tänker på det. Det gjorde ju mig lite. Wow. Alltså är det glansigt fick man lära sig av solen. Medgräs. Då var det bara halt som satan. Ja, första gången jag lirade palmetto. Där då puttade jag två gånger i bunken och en gång i vattnet. Ja. Ja, det är ju jättegrönigt. För du råkar nudda dem lite. Ja. Nej, men det fick... är ju stor skillnad. Det tog ju två år innan jag lärde mig hur Forest Hills-grinerna funkar. Ja, vidriga. Ja, du vet, det kunde ju vara ett lut som tyckte den här ska jag falla lite höger. Och så är grönen rakt vänster och den drar liksom alltså mycket till vänster. Men det är viktigt, du alltså på din nivå också. På det. Men det är... Du har ju lärt dig att missa på rätt ställen. På Forest Hills då du kör på två positioner per green. Ja. Är du typ lång så du går inte att göra par. Det är lättare när man är hemmaspelare på sånt ställe. Ja, du vet också vilka ställen du inte ska vara och missa green. Ja. Bara för att det kan vara motgräs. Det är jättesvårt när det är tajt med motgräs. Det är lite touchigt slag, det är så fruktansvärt svårt. Alltså. Det är därför jag har sån respekt för liksom duktiga spelare. Ja, men det är sånt för går man runt, går man runt på vanliga banor, då kan man liksom ge en match. Ja, men det är när det här det blir så finlir. Det är när det finliret kommer som här finns det faktiskt lite tight läge om pinnen att det är den här pinnen. Här har det ju varit ett jättesvårt slag. Ja. Tight och hårt lite motgräs. Ja, det här är inte kul. Nerför. Ja. Nerför också. Det jag menar missar vänster så är du körd. Om du inte lyckas vara uppförsläg i bunken då har du en chans. Ja, just det. Annars är det jättesvårt. Är det här det vidrigaste läget du kan ha? Ja, den är inte nice, nej. Den är inte nice eller? Här är alltså, det här är nog det äckligaste läget jag har hittat hittills. Ja, det är fan ni är lite motgräs här med. Det är inte jättegött alltså. Ja, nej, det är bara öppna upp lite grann. Försöka ta den med vanten, men tajt som fan. Våga. Det är okej om man är liksom fem lång. Det skulle jag vara nöjd med härifrån. Men ja, vi får se. Testa. Åh, men sluta! Norre! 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 Här, här! Kommer du se skillnaden då? Norre! Okej, 60 grader i wedge här då. Du har lärt honom eller? Ja, men jag gillar, jag har fått honom att bli öppen i alla fall. Jag vet inte varför, men nu står han öppet i alla fall. Ja, men det är ändå bra. Den är bra, men du ser den sticker. Den sticker, men alltså vet du vad, jag är supernöjd med den. Ja, men du fattar vad du menar, men hade jag stått här själv och inte sett dig innan, då hade jag inte haft modet att slå den så. Väldigt lätt att du försöker försiktigt och så har den i bunker. Exakt, exakt. Men också det är en grej, vänster, alltså du slog den här helt sinnessjukt bra. Men att få höjden på det korta. Ja, men stoppet. Det är ju det där problemet är för att ni, både du och även Johan då för sin teknik. Han löser det bra på fina långa wedges. Ja, men det blir jättesvårt på de här för att han båda ni skapar ju så mycket vad ska man säga? Vinkel. Ja, exakt. Och leading edgen vill må ner i marken så det är därför du får så stor torva där. Ja, just det, precis. Och du sätter ju ner loften så att bollen kommer ut hetare. Ja. Det funkar ju på alla banor i Sverige. Ja, i stort sett. Ja, då funkar det. Men här blir det en helt annan utmaning. Ut på toren, då behöver du ha fler slag med dig. Ja. Så vi vill, i det här läget så vill du verkligen försöka få tillbaks alltså klubban så du träffar marken med bouncen. Ja, precis. Så att den kan studsa. Så och inte lite så mycket forward press kanske. Nej, och... du sticker den kommer ut hett. Ja. Nu försöker vi ta lite längre sving
få klubban komma tillbaks och så liksom få ändå upp med lite stopp. Ja, ser jag sticker. Ja, sticker. Ja. Så då kan man konstatera att vänstern är bäst. Jag är näst bäst. Och Johan är bäst. Fairway är de liten träden, det är lite 80 några. Vad har vi här, Johan? Nu är det sista hålet. Vi ligger ett slag under, före. Vi ligger ett före. Det blir ett under. Ja. En bogey, två birdies. Ja. Och vi har ett par fyra. Hur funkar det, Alex? Par fyra, då blir höger. Ja. Är out höger. Ja. Bunker där som vi är. Ja. Men vi svänger upp, lutar lite vänster. Så du har lite valmöjligheter här. Och jag kommer ju spela aggressivt som ligger lite efter. Ja. Och ni har ju två chanser så att ni borde ju kanske också våga lite. Men man kan också spela ut lite kortare och fullare slag in. Han vill att du ska ta driven nu. Då gör du det. Nej. Kanon eller? Så det kändes som Tiger Line för ett otränat öga? Ja, jag vill faktiskt vara ännu mer höger. Är det så? Ja. Det här är faktiskt en femma med träskyddskraft. Skiljer sig lite mot de vi tidigare har spelat som har varit väldigt kuperade upp och ner. Det här har varit lite mer brett, flakt. Kan vara kul att lägga till om man ska ner och köra sin resa i Spanien, tror jag. Större här. Mm. Allt är större. Som du sa, det känns som att bunkern är 2,20 bort. Ja. Då ser den 3,20. Ja, exakt. Det är väldigt så. Lite mer pampigt liksom. Ja, pampigt ja. Men vi tar väl och slår våra slagar nu då, gubbar, så ser vi hur det går. Ja. Johan, nu kör vi. Nu kör vi. En birdie nu då. Ja. Ja. Nu kammar vi igen. Typ så. Jag har en chans här. Självkänna kan vi ändå. Du får ju faktiskt fridropp där om du vill. För vägen, ja. Nu kommer du lite hitåt. Får backa lite? Här, närmsta punkt. Rakt ut här där du inte står på vägen. Och så har du en klubblängd ut till där. Men ja, nu har du redan droppat. Ja, det har jag ju. Här är skolan. Ja, det är skolan. Då ska vi se. Då kanske trädet är lite mer i väg, eller inte lika mycket i väg. Vi testar. Inget att förlora. Den kan bli toppen alltså. Oh! Nu spelar vi golf! När det gäller! Kan vara lite hård landning, eller? Ja, tyckte det. Den landar nog bra, men kickar framåt. Nu kommer man åka upp, se tre bollar och så vet man inte vem som är vem, för alla är lite högre om. Och någon kommer vara svinnära. Ja. Nu! Jag tror jag har ju bäst förhoppningar på din faktiskt. Ja, det var den, så va? Den fick lite studs och spår. Ja. Där är Alex, där är jag och där är Johan. Nej, är Alex närmast? Och jag är tvåa och du är sist. Nej! Har du bevisat igen nu? Bäst, näst bäst, sämst. Nej, Norre! Nu ljuger du. Det här är min tacklist 4. Jag är tacklist 4. Det här är ju jag. Vadå? Nej, du är tacklist 1. Det här är min. Ingen koll på bollen.
Alex, där är jag och där är Johan. Det är skitsamma, vi spelar i lag ändå. Nej, det är så. Ja, det nej, är hundra. Nej, det är skitsamma. Ja, men vad är det där? Vad är det där? Vad är det där? Kan det vara så att där vill du bara sätta den så mycket att du inte anstränger den längre? Jag tänkte sista slaget för året var det liksom där. Nej! Nej! Nu måste du sätta din! Nej, du kan inte lägga det här på mig nu med den. Skönt att det är så mycket ljus och det är lätt att läsa nu. Ja, du får vara där helt enkelt. Okej. Och han sätter den, vet du. Han sätter den. Okej. Johan, jag sätter den här för lika nu. Men då blir det inte lika för en lägst handikapp och då vinner den ändå. Bra spelat, Alex. Vilken birdie, vilken avslutning. Ja, vilken avslutning. Han tar oss, Johan, på... Han tar oss! Han tar oss där ju. På lägre handikapp. På lägre handikapp. Det var riktigt kul. Nej, men du, tack kul, igen. Fan vad kul att träffa dig. Detsamma. Det är vad vi gör om. Ja, verkligen. Det här kändes toppenkul liksom. Hur kändes spelet idag då, tyckte du? Det var väl okej till grin, sen var det lite svajt på grin. Ja. Det var där jag varit lite nu. Ja. Kom igång i slutet, när det blev lite kniven mot strupen, då fick man skärpa sig. Han går på par och svajar lite. Ja, det är det som är grejen. Lite, ja. Det är det man ska ta med sig, du vet. När det väl stämmer, då är det ju minus 4, 5, 6 ja, på exakt, de här gul när det väl smäller. Ja, ja, det är ju det. Ja. Kul, det blir en tight match. Ja. Mm. Ja, går ut och chilla lite och så blir det par. Ja. Går på par. Ja. Ja, men ja, riktigt trevligt och kul bana som sagt. Och... Det här får man ta och komma. Äta laja, PG. Ja, verkligen. Säga till Alex vad det är han. Nu ska vi lära oss golf. Ja, verkligen. Absolut. Är du tränare också? Vad kör du liksom? Du kör träningar här på Äta laja, eller? Ja, allt. Gruppträningar, junis, allt. Från nybörjare till proffs liksom. Och om man vill komma i kontakt med dig då, hur gör man då? Då tar man och kontaktar mig genom Instagram eller ringer. Och vad heter mässar. Du på Instagram då? Alex Wenstam, ett ord. Ja, men nu går vi väl och tar något kallt och dricka. Nu tar vi en bryggmässans alkoholfri. I baren där uppe. Tack. Tack. Det låter helt annorlunda ju.